Niin, vi har ju då alla tiders rekord, men vi tänkte vi ska slå ännu ett rekord när vi är här idag. Vi ska slå rekordet i antalet kramar som kan utdelas under en 20 sekunders period i Jönköping. Så när jag räknar till 3 så ska ni krama så många ni hinner under 20 sekunder. Och se till att alla som vill ha en kram får en kram. 1, 2, 3! Det gäller redan längre bak också. Ni är med i tävlingen. 5, 4, 3, 2, 1. Nu får ni sluta för guds skull kramas. Vi skulle inte göra barn, bara kramas. Det var 9762 kramar. Det blev rekord. Grattis allihopa. Jag vet inte om ni noterar när vi kom gående i paraden, vilket var väldigt trevligt, så stod det en herre med en skylt, och så stod det så här: mamma, pappa, barn är lika med sant. Nej, ni ska inte gå, det var ju jättegulligt. Och han har ju rätt, det är ju sant. Visst, mamma, pappa, barn, det är sant. Men grejen är att vad som är sant beror lite på vem man frågar. För skulle man fråga mina barn till exempel, så skulle de säga att mamma, pappa, pappa, barn är lika med sant. Och alla deras kompisar är jätteavundsjuka. Inte bara för att de får dubbelt så mycket kärlek, men de får dubbelt så mycket julklappar. Liksom. Så det är ju aldrig ett problem. Det som är värre är ju att det är många barn som lever i sanningen att mamma, barn är lika med sant. För att pappan har dragit någonstans. Eller i Finland är det mer så som att pappa inte sant. Liksom så här. I Finland var det så att våra pappor steg upp på julafton och sa att nej, tänk om man skulle gå och köpa tidningen, och så kom de aldrig ner tillbaka igen. Men vi lever i en värld då väldigt många olika saker kan vara sanna, och vi är inte här för att sätta stopp för någon annan, utan bara för att visa att vi är också en sanning, och vi är en sanning att räkna med där, vilket är alldeles underbart. Så om den här mannen där borta vill skaffa barn med någon mamma, så är det ju fritt fram. Fast jag tror att han är ute och fiskar i lite fel vatten, om man tror att det ska ske här idag. Nämligen, för att vi homorna sinnessjukt god smak allihopa. Nu skulle jag vilja att ni välkomnar mamma och pappa till denna underbara Kom ut-festival. Så välkomna Frida Olsson Sandahl och Christian Kabelax. Allihopa. Idag har vi gått för alla de som inte vill, inte kan och inte vågar. Vi var minst 3000 i paraden idag. Förra året var vi 1500. Och vi var minst 7000 ute på stan idag. Jag måste säga att jag är jättestolt över att få bo och vara i Jönköping. Stort tack till alla er i hela länet som har varit med och visat att mänskliga rättigheter är viktigt. Att Jönköpings län blir roligare med mer färg och att kärleken vinner. Nu skulle man kunna tro att det bara finns en mamma och en pappa till den här Pride-festivalen, men så är det självklart inte. Vi har många mammor, många papper, brorsor, systrar, fastrar, mostrar, farbröder. Ge en varm applåd till styrelsen och paradgruppen. Thank you.
Apropå Småland och familj, jag har i mitt arbete fått träffa väldigt mycket underbara och storslagna människor. En gång satt jag med Astrid Lindgren för många år sedan, som var en underbar småländska. Och så drack vi öl, kom jag av någon anledning, och så frågade jag Astrid att men du som blev änka så tidigt, varför gifte du inte om dig? Och då sa Astrid att nej, jag säger som pigan, gift ska man ha varit. Jag tyckte det var en underbar småländsk inställning. Men när man arbetar i den här branschen så det som alltid är roligast att göra det är ändå att få komma i kontakt med de alldeles nya talangerna. Och vår nästa stjärna på scenen är en alldeles nykläckt sådan. Hon turnerade hela förra året som vokalissa runt hela jorden och kom hem lagom för att släppa sin första singel i augusti. Igår kom hennes första EP ut och nu är hon här. Hon delar sin tid mellan Jönköping och världen, men just idag är hon precis i Jönköping. Välkomna Marlene!